För en tid sedan satt jag i en kyrka, eller beredd skulle predika i en kyrka. Så går mötesledaren upp och jag hade mina anteckningar så där som jag brukar ha. Och så börjar han att läsa bibelord och så tänkte jag, wow, det var det jag tänkte predika över. Och så fortsatte han och så sa han, ja, men det var ju mitt andra bibelord. Och så viskade jag till slut till honom så här, du tar hela min predikan, broder, sa jag. Och det här säger jag lite som försvarstal nu, därför att det var det KG gjorde nu på förmiddagen. Gud välsigne KG där borta. Men så gick jag och funderade på det här. Det är bara två bibelställen som jag upplever att vi har gemensamt. Och så tänkte jag så här nu under förmiddagens lopp att det kan ju också vara så att det är två verser eller två bibelord som Herren vill poängtera på ett särskilt sätt. Ja, men det finns ju tusentals verser. Och när den här konferensen är slut nu och jag börjar fundera på ett år framåt, vad ska jag tala om då? Och så ber man om Guds ledning att hitta någonting under året som kan vara till välsignelse bland de tusentals verser som finns. Och jag gör KG likadant. Det här är inget vi nyser i näsan sådär bara. Utan man går och funderar på det här och utav de tusentals verserna så väljer vi två likadana. Det är rätt märkligt. Och för mig är det lite av att Gud vill att vi tar fram de här verserna. Och nu är ju uttolkningen då naturligtvis helt annorlunda eller olika. KG, det var intressanta tankar, helt fantastiskt som vanligt att höra hur han tar ut det här ordet. Och jag håller med om vartenda ord. Och så gör jag en utvikning ifrån samma vers, för det, djupet är ju i Guds ord så att det går faktiskt att hitta mer än en utvikning ur en vers. Och det jag tänkte tala om och som jag faktiskt brinner, jag brinner ju för det profetiska ordet. Men det kommer folk ibland och säger att jag är evangelist, men det vet jag inte, men man säger det. Och det kanske är för att jag brinner för evangelium. Och med min bakgrund då som reklambranschen, tryckarbranschen och allt det här så ligger det sedan 55-60 år tillbaka att få ut ett budskap till människor. Och i det här sista talet, jag gjorde samma sak förra året i mitt sista tal när jag talade om tältpluggarna. Utvidga tälten, platsen där du bor. Och i mitt sista tal i den här konferensen också så vill jag återigen tala om väckelse. För vårt land behöver väckelse. Och Guds församling behöver väckelse. Det är inte särskilt uppmuntrande ibland i alla församlingar. Men jag tror, som jag sa när Jonas Adolfsson från Världen idag var här, jag pratade med honom när han sa, vad kännetecknar en väckelseförsamling idag? Jo, det är att i de församlingarna finns det alltid en Israelflagga eller en menorah där framme vid podiet. Så på något vis är det ett kännetecken för att det här är en församling som följer det profetiska ordet, som väntar på Israels återkomst, som väntar på Israels messias, att Jesus ska komma tillbaka och känner en skyldighet, ett ansvar för vad människor kan råka ut för i framtiden om de inte blir frälsta. I andra Mosebok 34:24 står det, ty jag ska driva undan folken för dig och jag ska utvidga ditt område. Det är det som Herren gör med dem som vill ställa upp för att utvidga området. Många av de här tankarna tog KG upp ur andra vinklar så att säga på förmiddagen. Och jag vill fortsätta i det, för att jag tror att det är Gud i det här. Gud vill tillväxt i den kristna församlingen.
Och jag hör ifrån olika håll i landet att det börjar grönska i församlingar. Och jag är inte så egoistisk så jag tror att det är vi som har åstadkommit allt det här som Israelvänner. Men jag tror ändå att Israels vänner har en stark påverkan genom er. För ni kommer ifrån församlingar ut över hela landet och har möjlighet liksom att så ut det här budskapet i församling efter församling och väcka de här församlingarna. När jag noterade eller satt och tänkte på det här så ser jag att väckelsen har två spår, skulle man kunna säga, eller två vägar som väckelsen tar. Och jag tänkte tala lite om de två vägarna idag. Den första vägen för mig, det handlar om personlig överlåtelse till sin kallelse. Det står, jag brukar predika om det ibland, jag älskar de här texterna. Det står att redan i moderlivet utvalde jag dig. Och jag tror det står på flera ställen i bibelordet. Och jag tror att i det ögonblicket du blev till genom en liten atom bara i mammas mage, så gav Gud dig en kallelse. Jag är övertygad om att han i det ögonblicket visste redan vem du skulle bli, vad du skulle behöva, och han lade ner kallelsegåvor, andliga gåvor och vad som skulle behövas sedan när du sen träder in på vandringen genom livet. Och jag har, min egen teori är att det gör han med varje foster som skapas. Även alla de som du och jag kallar ofrälsta. Jag kan inte tänka mig att det finns en Gud som låter människor komma till livet och som är skapade bara för att bli kanonföda. Han ger samma möjlighet till alla människor. Han skriver in alla människor i livets bok. Och i livets bok kan man sen under livets gång falla ifrån, få en olycklig uppväxt, falla i synd eller vad det är. Och då förs man över i böckerna, pluralis, i uppenbarelseboken. Och där står allting om vad du har ställt till med under ditt liv. Men där kan man också föras tillbaka igen. Vi hör om människor som i mogen ålder eller gammal ålder tar emot Jesus som sin personliga frälsare. Men jag tror att Guds utgångsläge för alla, det är att han har lagt ner en kallelse i deras liv redan ifrån starten. Och det gör att jag är väldigt försiktig med att uttala mig om det vi kallar ofrälsta människors liv och levande. När det kan vara så att det är en människa som amerikanerna kallar inte för avfälling utan de kallar dem för en backslider. Han har kommit lite på efterkälken och en sån människa vill jag vara med och föra tillbaka igen. Så den ena vägen till väckelse, det är en personlig överlåtelse till Herren. Och den andra vägen till väckelse som jag ser, det är att det kommer att hända så fantastiska saker nere i Israel. Och jag ska läsa bibelställen som jag har liksom gått och sugit på bara under det sista halvåret. Att det kommer att hända sådana saker i Israel så att hela världen kommer bara att stå och gapa. Vad är det som sker? Och då när det sker, för det ska ske, det står här, jag ska läsa det snart. Då gäller det att du vet vad det står. Och vad det ingår i för en plan för Gud, för människor i framtiden. En människa, inte bara en människa, en hel församling kan bli berörd av Gud på ett märkligt sätt. Det var väldigt starkt för mig idag när tre äldstebröder i en församling kommer fram för att be om gemensam förbön för sig och sin församling. Det infinner sig då en ande utav renhet, utav helgelse.
Linda Berglings sista bok. Ni skall vara heliga, därför att jag är helig, säger Herren. Helig, kadosh, det betyder att du är satt åt sidan för ett särskilt ändamål. Gud behöver dig för en särskild uppgift, inte bara i församlingen utan ute i människovärlden. Där finns förkrosselse, där finns syndanöd, där finns en avståndstagande från dagens olika avgudar. Och jag tror, för att vara väldigt rak, det här är vårt stora problem idag. När det talas i domarboken i det femte kapitlet om hur Guds folket Israel hade fått backa. Man hade inte kontroll längre över slagfältet. Man hade dragit sig innanför stadsmurarna och för säkerhets skull så hade man stängt portarna också, för man klarade inte motståndarsidan som härjade där ute. Så står orsaken till att det var så: man hade valt sig nya gudar. Och vi behöver var och en Jesus, eller syskon, vi behöver var och en verkligen se över vad vi använder våra intressen och alla de gåvor vi har och allt det Herren har ställt till vårt förfogande för att vinna världen. Vi behöver verkligen fråga oss, ingår det här i Guds plan? Det står om Israel till exempel, Herren säger, jag tror det är Hosea-boken, han säger att ju mer jag välsignade dem, ju större avgudabeläten byggde man. Man trodde att det var det Herren ville. När Herren istället välsignade dem för att de skulle få ut budskapet ut över hela världen, så byggde man istället större och större och större avgudar. Och så gick ett folk förlorat. Det här kanske inte är så populärt att säga, men vi behöver höra det. Vi lever inte i den här guld och gröna skogar generationen eller åldern som många tror. Utan det är också en fråga om helgelse att leva i Guds rike och för att kunna bli använd utav Gud. Idag går det en väldigt stark väckelse över jorden. Jag har hört att så många kristna som det lever nu har det aldrig funnits. Om vi slår ihop alla ifrån Adam ända fram till idag, så är det flera kristna än de som lever idag. Vi får rapporter ifrån land efter land hur människor i tiotusenden samlas i bönemöten och bibelstudier och vad det nu kan vara för olika samlingar. Men då säger någon, ja men inte hos oss. I Sverige är det torrt och trist och tråkigt och det händer ingenting. Och det är den första lögnen, för det gör det visst det. Vi ser hur det startas församlingar på plats efter plats som växer, som på några år bara får flera tusen medlemmar och drar ungdomar eller vad det nu är till sig. Så det växer också i Sverige. Hur kan vi få det då att, vad är det vi ska undvika för någonting? Jo, det är slappheten. Det är likgiltigheten hos en del, trots att Gud har lagt ner en kallelse över deras liv. Så finns det andra i församlingarna som jag beundrar, som är föredömen i att arbeta i sin kallelse. Vi behöver alltså fråga oss, om det nu är så som jag säger, och jag vet det, det står ju det. Gud har redan i moderlivet lagt ner en kallelse i mitt liv. Så behöver jag ju skärskåda mitt liv liksom. Vad är det Gud vill med mitt liv? Jakobus sa på förmiddagen, och det är helt riktigt, det är kallelsen kanske att hålla kyrkan ren och snygg. Det är inte alla som har kallelsen att stå här, och det är för mig ingen så att säga fördel, utan det är ett jobb likvärdigt med alla andra saker i kyrkan som vi behöver. Men det är viktigt att var och en ser sin kallelse.
Jag kommer ihåg att jag var i en församling bara för en tid sedan. Jag predikade på lördagskvällen och det hettade till i mötet. Och det var en ung man, 35 års åldern kanske. Jag hade upplevt honom tidigare som en evangelistsjäl. Och han gick hem efter mötet. Han var tänd för att vinna människor. Nästa dag så fick jag höra hela historien. Så nu är vi inne i söndag förmiddagsmötet. Då står han här framme, pojken. Och så säger han, jag gick hem. Jag kunde inte sova. Jag hade en sån nöd för människor. Och klockan 12 på natten säger Gud, klä på dig och gå ut på stan för att jag behöver dig om en stund. Skulle du göra det? Han klädde på sig, han gick ut på stan och han möter en person, det var helt folktomt i den här stan. Kommer en karl på andra sidan och går, han sneddar över honom, mot honom och så säger han så här, har du en cigarett? Nej, det har jag inte, säger han. Men jag har något som är mycket bättre. Och så presenterar han Jesus. Och nu flyttar jag mig in i samma ögonblick. Så säger han så här. Och så fick jag be med den här karln. Och så öppnas dörrarna, vet ni. Och den här karln kommer vandrande in i kyrkan. Och här står den här evangelisten med tårarna i ögonen. Och får be med den här personen till frälsning. Han levde i sin kallelse. Och det är det vi vill allesammans. Vi vill komma in i vår kallelse. Men det är ju så att vi alla vet inte. Ibland är också tveksamma. Vad är min kallelse? Eller vad är vår kallelse? Vi behöver rannsaka Gud. Liksom, vad kallelsen är för någonting. Därför att den har han skräddarsytt för oss. Och när vi kommer in i något som Gud har skräddarsytt för oss så funkar det väldigt enkelt allt ihop. På den tiden så ville egyptierna, när de lämnade Egypten då på den här 40-åriga vandringen, så hade djävulen en plan för att förstöra för dem. Jag har skrivit om det här i tidningen Israels vän, så jag ska inte ta upp det mer, men det anslöt en skara människor som heter i den svenska bibeln, står att den blandade hopen. De här var inte judar. Varför de var med i tåget? Jo, Israel hade ju tagit alla rikedomar, allt guld, allt silver hade Moses sagt. Det kan ni gå in till era grannar, alla fina kläder. Ta allt vad ni vill eller begär och de kommer att ge er alltihopa. Hur kunde de göra det? Jo, de 10 plågorna hade gått över Egypten. Och egyptierna var själaglada att bara bli av med folket. Men samtidigt ville man ju ha ett öga på vad tog alla mina pengar vägen. Och allt guldet och alla fina kläder. Så att när judarna börjar vandringen ut ur landet så tillsluter en hop som Bibeln kallar för den blandade hopen. Det var människor som levde i lägrets eller i folkets utkant. Och de blev så småningom till ett elände för judarnas under vandringen. Det var de som sa, det var mycket bättre i Egypten. Tänk på saltgurkorna, tänk på allt köttet vi handlade. Och så behöva gå här och traska i sanden och knappt överleva alltihop. Och så fördes de här negativa tankarna in i det judiska folket. Gnället, vet du, kom va? Och det här måste vi vara vaksamma för idag. För det har inget med helgelse att göra. Det har med tidsålderns väsen och ande att göra. Och idag hör jag såna här tankar. Jag hör man tar fram bibelord, för det ska ju vara liksom andligt. Och så säger man så här, ja men det står ju att djävulen har begärt att få sålla er som vete. Och så är det därmed naturligt att det ska bli lite avfall och det ska bli lite tystare i församlingen. Men Jesus säger i nästa mening då, men jag har bett för er. Så när djävulen begärde att få sålla från vete så sa han att jag har bett för er. Man citerar också gärna bibelstället där det står, ska människosonen komma, finna tro när han kommer?
en negativ tanke. Och jag säger bara, ja visst. Annars är ju hela hans arbete förgäves. Därför kommer han att finna tro. Han kommer att finna hundratals miljoner människor som har tagit emot honom som sin frälsare. Vi läser också negativa tankar. Det står att kärleken hos de flesta ska kallna. Ja, men det kan vi inte låta gå i uppfyllelse. Vi ska låta den kärlek som jag upplever här i konferensen, att den får sprida sig istället ut till människor. Ett annat sådana bibelställe man tar upp, det är när det står i Moseboken där att Isak var ute om aftonen i dystra tankar. Och så har jag hört kommentarer, ja du, det var likadant på den tiden som idag. Undrar om det är något kvar, om det kommer någon brud överhuvudtaget. Men när jag då läser i texten och analyserar dem, varför var han ute i dystra tankar? Jo, det var för att mamma Sara hade dött. Och då kan väl vilken karl som helst få dystra tankar när han har förlorat sin mor. Vi behöver alltså bibelundervisning. Vi behöver bönegemenskapen för att uppbygga varandra och förhindra att den här främmande hopen liksom får påverka oss i negativ riktning. Kåge läste en bibelvers i andra Mosebok 19:6. Ni ska för mig vara ett rike av präster och ett heligt folk. Detta är vad du ska tala till hela Israels barn. Och så hade han en kommentar till det som var helt rätt. Och då vill jag koppla på ytterligare en kommentar. Därför att i Malaki 2:7 så står det att ty prästens läppar ska bevara kunskap. Och undervisning ska man hämta från hans mun. Han är en budbärare från Herren Sebaot. Och eftersom vi tror på det allmänna prästadömet så är vi allesamman präster. Och på prästens läppar skall det finnas kunskap och undervisning för att leda folket på rätta vägar. Och det här är inte bara judarna det gällde, utan i första Petrus som vi hörde också. Men ni är ett utvalt släkte, ett konungsligt prästerskap, ett heligt folk, ett Guds eget folk. För att ni ska förkunna hans härliga gärningar, han som har kallat er från mörkret till sitt underbara ljus. Ni som förut inte var ett folk är nu Guds folk. Och ni som inte hade fått barmhärtighet har nu fått barmhärtighet. Så Petrus använder alltså samma citat ifrån Gamla testamentet och applicerar det på församlingen. Så det gäller alltså för oss. Vi är ett särskilt folk, ett konungsligt folk och vi består utav präster. Hosea 4:6, mitt folk går under i brist på kunskap. Eftersom du har förkastat kunskap ska också jag förkasta dig så att du inte längre är min präst. Du glömde din Guds undervisning, därför ska också jag glömma dina barn. Så det här med undervisningen är viktigt, va? Det är en skyldighet både mot vår familj eller mot församlingen eller mot folk som vi möter ute på stan. Så ska den här undervisningen finnas. Vi ska vara snara till liksom att lära oss ordet, kunna hänvisa till ordet när vi möter människor. Jag hör negativa tankar ibland när jag är ute i församlingarna. Någon säger att vi får aldrig höra någonting av det profetiska ordet i vår församling. Och så är det en tyst anklagelse emot pastorn eller ledarskapet eller vad det ska vara. Men vi ska inte skylla på någon annan. Det är du som är präst. Det är du som ska sitta inne med kunskapen. Du ska istället för att skjuta på pastorn ska du skjuta på pastorn. Och hjälpa honom på vägen. För jag kan säga att vara pastor idag i en församling, det är nog ett av världens svåraste jobb. Han ska kunna allt mellan himmel och jord idag. Och jag måste säga att jag fattar inte hur de orkar. Jag fattar inte hur de orkar. Att sitta upp om kvällarna och studera, forska i ordet,
att ha samlingar med olika grupper varenda kväll i princip. Och så hinna med och förbereda en predikan som ska gälla inför helgen. Och där det sitter en församling som tyvärr ibland kan vara kritisk. Och jag ser ut som om det vore på isdansgalan på tv. 4,6%, 4,3%. Och så liksom graderar vi det här, va? Istället för att be, jag ska inte begära handuppräckning, men jag kan säga Lil och jag, vi ber varenda morgon för vår föreståndare. Vi tackar Gud för honom varenda morgon. Och vi upplever att det hjälper. En fantastisk broder. Som det. Så börja dagen med att be för din pastor och familjen och allt vad det här du har. Det kanske finns familjer som inte ens ber på morgon. De kommer upp och sätter på kaffeautomaten och sätter sig och slurplar i sig alltihopa och så var ingen mer med det. Det kan inte bli en särskilt välsignad dag utav det. Vi behöver den här stillheten. Och vi behöver också, det är ju så att Gud talar till oss under nattens timmar genom drömmar eller någonting. Och det har jag egen erfarenhet faktiskt utav. Så jag brukar på morgonen när jag har vaknat och sådär, så brukar jag sätta mig ett ögonblick och fundera på, är det någonting som jag har drömt i natt som kan vara användbart? Jag kan ta ett exempel. Jag har köpt flera av er den här boken om uppenbarelseboken. Min fråga var liksom, vad ska jag ha för ett omslag? Och så gick jag i månader och funderade, bollade tankar. Vad ska jag ha? Gud, hjälp mig så att jag får ett omslag till boken. Och sen en morgon tidigt vid femtiden för några veckor sedan så vaknade jag bara till så här. Så stod det, eller sa en röst, labyrint. Och så slocknade jag igen. Och så sov jag några timmar, så gick jag upp. Och så gick jag in i datorn och skrev in ordet labyrint. Och fick upp alla de här bilderna. Jag tänkte att det är helt otroligt. Det är det här som är uppenbarelseboken. En labyrint av frågor och symboler och allting som jag då ville försöka ge svar på för de här människorna. Vi kan inte skylla på någon annan alltså. Och det räcker inte att ha en dagenalmanacka på kylskåpet med en positiv vers varje dag. Vi måste in i ordet. Forska i ordet. Det var ju ett skällsord. Min pappa till exempel ropade man efter med en svordom och kallade läsare. Idag borde det vara ett honörsord för oss. Att vi är läsare. Det finns ett intressant bibelställe i Nehemja-boken. Jag berättar bara om det sådär. Det är 8:e kapitlet. Folket har kommit tillbaka ifrån Babylon. 43 000 läser jag i Esra och Nehemja hade kommit tillbaka. Det var 2 miljoner judar i Babylon. Kan jag ta det snabbt bara? 2 miljoner judar. Och så vet du, de här tillfällena så säger kungen, ni får åka tillbaka till Jerusalem nu och bygga upp templet och staden. Och Daniel säger att nu går vi, grabbar. Ställ upp nu, nu går vi och så bygger vi upp stan. 2 miljoner, det fixar vi lätt. Hur många gick det? Det står i både Esra och Nehemja. 43 000. Det är ni här på första raden. 43 000. Ja, därmed vill jag inte säga att ni är de 2 miljonerna. Men jag skulle kunna säga att ni är de 43 000. Och så är det de miljonerna ute i landet. Vad hade hänt då med dessa? Jo, de hade byggt sig fast i Babylon. Man hade köpt större bilar. Man hade startat nya företag. Man hade byggt större bostäder. Man hade högre pensionsförsäkringar. Man hade gett sig in i hela det sociala nätverket. Och det ville man inte säga nej till. Så man ville stanna kvar. Men de 43 000, de gick. Och de genomförde undret med att återuppbygga staden. Vad hände med de 2 miljonerna då?
Ja, jag förstår att de försvann ut i hednavärlden. I olika länder. De gick under på olika sätt, de 2 miljonerna. Men nu har de här 43 000, har de kommit upp till Jerusalem. Och nu är Guds ordet viktigt för de här. Så Esra, bibelläraren, han vill nu undervisa dem. Och i Nehemja 8 så står det, de hade ju inte, vet ni, mikrofoner och högtalare och allt som vi har. Och att ställa sig då på en gräsmatta och tala till tusentals människor, det var ju rätt så svårt, va? Men vad gör han, berättar de där i den där verserna? Jo, man bygger en träställning. Jag kan tänka mig att det såg ut ungefär som det gör på en tennisbana där domaren sitter några trappsteg upp, vet ni, så han har utsikt över hela planen och hela den här publiken som är där. Och så börjar han läsa ur det profetiska ordet. Och det var ingen 10 eller 15 minuters predikan. För det står lite längre ner i texten, den tredje versen, att han läste från morgonen till middagen. Där var det ingen som somnade. Och lite längre ner så står det att när han började läsa så reste sig hela folket upp och stod upp från morgon till eftermiddag för att lyssna in vad Guds ord sa och vad Esra hade för budskap till dem. Och så är det en liten intressant detalj där. Det står ett antal namn, jag ska inte läsa allihopa. Men det står att bland folket så gick det runt karar. Och det står namnen på dem, de heter Akub, Sabetai, Hodia, Maseja, Kelita och så vidare och så vidare. Vad var deras uppgift? Jo, deras uppgift var under tiden som Esra läste där uppifrån sin träställning, så var deras uppgift att gå runt och fråga folket, förstod du vad han läste nu? Vad kan han ha menat med det? Fattar du det? Och det ordet, är du villig att följa det? Har Herren lagt dig det här ordet på ditt hjärta? Och så vidare och så vidare. Så att han uttalade på det, eller de utlade texten tydligt under tiden som Esra läste i det här. Det här stället finns det ett väldigt intressant parallellställe till i Matteus evangeliet 24 kapitlet. Och jag ska läsa det här stället. Matteus 24, vet ni, är ju det avsnitt där Jesus talar om det profetiska ordet. Och nu har han hållit på här under lång tid. Han har gått igenom krig och hungersnöd och pest och svårigheter och Noas dagar och det ena efter det andra. Han bollar upp scenariot som ska gälla i den sista tiden och så stannar han där. Och sen i den 45:e versen, det här inte länge sedan jag upptäckte det här. Varför stannar han? Jo, han lägger in en liknelse. Och den här liknelsen, den gav mig problem. Så nu ska jag läsa den. Därför att det som står i den liknelsen, det vågar jag inte säga själv. Utan jag låter Jesus säga det. Och så säger han så här. Tänk er en trogen och klok tjänare som av sin herre har satt att ha uppsikt över tjänstefolket och ge dem mat i rätt tid. Salig är den tjänaren när hans herre kommer, finner att han gör så. Sannerligen han ska låta honom ta hand om allt som han äger. Men om det är en dålig tjänare och en som tänker min herre dröjer och så börjar han slå de andra tjänarna och äter och dricker med de druckna, då ska hans herre komma en dag när han inte väntar honom och vid en tid när han inte, som han inte vet om. Och han ska hugga ner honom och låta honom dela lott med hycklarna. Där ska man gråta och skära tänder. Det var ju ord och inga visor. Parallellstället i Lukas så undrar Petrus, han säger där, om en mästare, är det oss du menar? Eller är det alla de andra? Vem menar du?
Han talar om en god tjänare. Han talar om en tjänare som inte håller måttet. Och den ska huggas i stycken. Jag tackar Gud för att det är Jesus som säger det. Annars var det jag som skulle stå här och döma. Och jag fick problem i den här versen. Vem är tjänaren? Och vem är de andra tjänarna? Och så gick jag och funderade på. Och så tänkte jag så här, ja, men tjänaren, det kan ju inte vara Jesus. Men det kanske är församlingsföreståndaren. Och vem är i så fall de andra tjänarna? Ja, det måste ju vara då ledarskapet. Inte bara äldstekår och styrelse, utan de som är ledare för söndagsskola eller alfa eller vad det nu är, ledarskapet. Och så tänkte jag, och så fick jag vissa tankar runt om det här. Och så har jag några kära bröder som jag ibland får ringa till och fråga, hur tolkar du den här versen? Så jag ringde en av dessa bröder. Och så frågar du, jag har fått problem här. Vad de här, och så sa de här verserna här om tjänaren. Jo, sa brodern, det tror vi att det är församlingsföreståndaren. Oh, vad bra, det var det jag hade kommit till. Ja. Och vem är de andra tjänarna då? Ja, det är ju då ledarskapet i församlingen. Jaha. Och vad är det de ska undervisa då för någonting? Ja, vi menar ju, sa han, vi får ju lära oss det på bibelskolor och överallt, att det de ska undervisa är det är ju bibelordet naturligtvis. Och det gör vi, sa han, det är vår uppgift. Ja, men sa jag, om den här versen skulle kunna betyda något annat till exempel som jag hade tänkt på. Och vad gör man då? Ja, då säger regeln att vi går in en halv kapitel före. Och så går vi in ett halvt kapitel efter. Och i den avsnittet liksom, där ligger lösningen. Och så frågar jag, ja, men vad handlar kapitlet före om då och kapitlet efter? Vad handlar det om? Och så blev det alldeles tyst. Och så sa han, du, det har jag aldrig tänkt på förut. Det är naturligtvis det profetiska ordet. Det är det Jesus är mitt inne i ett långt avsnitt här för att förklara. Det är det profetiska ordet som ska utläggas. Om man säger, det betyder ju då att föreståndaren har ett ansvar för att det profetiska ordet utläggs i församlingen. Och de första han ska lära vad det innebär, det profetiska ordet, det är ledarskapet. Och när ledarskapet har fått all den undervisning de behöver, så går budet ut till husfolket. Och så blir hela församlingen välsignad. Så jag tror ändå att det här är viktigt, att våra församlingsledare, jag säger inte negativt, jag är positiv, att våra församlingsledare verkligen får fatt i den här skyldigheten att undervisa i ordet. Och sen få det ner på nästa nivå. Och sen att hela husfolket sen får reda på vad Guds ordet säger. Då kommer jag aldrig mer att möta sen folk som säger vi får aldrig höra någonting om det profetiska ordet. Och det är därför som Israels vänner nu skickar ut 1500 Israels vän varje nummer till församlingarna. Bara ödmjukt säga, vi finns. Det här tror vi på. Kan du ha nytta av det här i din förkunnelse eller i din tjänst i församlingen? Gud välsigne dig. Det är allt som vi vill. Det är den ena vägen som jag strax återkommer till lite i avslutningen. Nästa väg är Israel. Jesaja boken 66 hörde vi utav KG igår. Kan ett folk födas på en enda dag? Jo, födsloprocessen, vet ni, grossesstiden som en kvinna har, det är ju en process som går under en tid och sen sker födelsen på den enda dagen. Och jag menar att det såningsarbetet, den processen, den är i full gång i Israel idag.
Men fortfarande har inte själva födelsen skett. Då alltså ett helt folk på en enda dag ska få möta Jesus och se honom som sin messias. Då ska de se upp till honom som de har stungit. Jag tar några korta bibelverser här. Zakaria 12, så står det vid 10 tillfällen på den tiden. Vad som ska hända. På den tiden. Så vi har koll på vad det är som ska ske. Eller Jesaja boken, det 35 kapitlet, så står ordet skall 24 gånger. Jag skall, Herren skall, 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 skall. 24 gånger där Herren har sagt upp. Det här kommer jag att göra. Och vi är inne i den tiden. Det börjar hända då. Det är nu på den tiden. Då Herren skall. Jesaja, det 35 versen. Från den dagen i Hesekiel. Nu blir det närmare. Från den dagen ska det och det ske. Och då landar jag i Hesekiels bok. Och nu vill jag förbereda er för den väckelse som vi måste ta hand om, men som kommer via Israel. Det 38 kapitlet. Jag gör ingen utläggning om Gog i Magogs land, för det har jag skrivit om. Så jag vill bara haka på några verser. Hesekiel 38 kapitlet. Så står det så här i den 16 versen. Jag ska då låta dig komma över mitt land, alltså om Gog, för att folken ska lära känna mig när jag inför deras ögon bevisar mig helig på dig, du Gog. Såg du väckelsen? Folken ska lära känna mig när jag bevisar mig helig på dig, du Gog. Det är en nyhetsrapport på tv. Det kommer de att se på tv. Hur Gud har liksom tagit tag i Gog vid det här tillfället. I den sista versen i kapitel 38. Så ska jag bevisa mig stor och helig. Jag ska göra mig känd inför mångas ögon. Och de ska förstå att jag är Herren. Det är världsväckelse. Folken ska förstå att jag är Herren. Nu börjar det hetta till i stugorna i Sverige. Nu kommer dina grannar som såg den här nyhetsrapporten. Nu kommer de att knacka på dörren hos dig. Och så, för de har ju hört ryktesvägen kanske, eller genom ett vittnesbörd, att de är nog kristna där i granngården. Nu kommer de att knacka på dörren. Du, det här de sa på tv nu idag här. Är det någonting som du känner till? Har du läst någonting om det i Bibeln? Och då gäller det att du vet var det står någonstans. Nu skulle folken förstå det här. Jag går in i det 39 kapitlet. Och folken ska förstå att jag är Herren helig i Israel. Det är väckelse. Nej. Ja, det var några. Om vi talar om väckelse. Det står ju här. Jag går in i det 39 kapitlet. Jag går ner i den 22 versen. Och då står det plötsligt att Israels barn ska erfara att jag, Herren, är deras Gud från den dagen och i all framtid. Och folken ska förstå. Och så det sista bibelordet. I det 39 kapitlet, slutet på den 27 versen. Då ska jag bevisa mig helig på dem inför många folks ögon. Och när jag läser det här, vänner, jag tittar på tv-sändningarna. Jag ser att Magogs arméer, de står bara 20-tal mil ifrån Israels gränser. Jag tittar på Gog. Grupperingen som håller på att ske. Jag ser den i östra Turkiet, Georgien, Ukraina, Iran. Hur man börjar samla sina trupper. Det kommer snart att flyttas ner till Israel.
I tv ser jag hur Jesaja-boken, det 17 kapitlet, hur Damaskus krossas till en enda stor ruinhög innan de kan bli använda av Gud i trestatsförbundet i Jesaja 19. Assyrien, Egypten och Israel ska bilda en federation till välsignelse för hela mänskligheten. Vi lever i profetiska tider. Och det här kommer folken att förstå. Nu vill jag gärna utmana dig lite. Jag ska sluta sen. Jag vet inte ens när jag började, men så den här klockan betyder ingenting. Någon så. Första Samuelsboken, 10 kapitlet. Jag brukar ofta återvända till det här kapitlet. Inte för att jag inte kan något annat, men det här är ett väckelsekapitel. Det här kapitlet talar om hur en människa genomgår en förvandling. Och den människan kan vara du. Hur du kan bli delaktig av den här förvandlingen som är nödvändig för väckelse. Jag läser bara valda delar så kan du läsa hela kapitlet. Det är ett helt fantastiskt kapitel. I det 10 kapitlet, första Samuelsboken 10, så säger Herren där i början att Samuel, han tog sin oljeflaska och han hällde olja på hans huvud. Det var inte en liten sån här, va, utan det var ett oljehorn som han hällde över honom. Och så säger han så här: se, Herren har smort dig till förste över sin arvedel. Det var det KG på förmiddagen talade om när han sa att där du står, där är kyrkan, där är församlingen. Om du sitter på ICA eller jobbar på sjukhus eller skola eller vad du är, där du är, där är du förste över Guds arvedel. Och du ska liksom veta om det, att du är sänd av Gud för att stå där. Men så kan det ibland bli lite tvivel kanske. Så han säger att du ska få uppleva olika tecken. Och jag hoppar över dem. Jag är framme i den 6 versen. Och där står det så här: och Herrens ande ska komma över dig så att också du fattas av hänryckning liksom dem. Och du ska då bli förvandlad till en annan människa. Så att i den här bekräftelsen av anden över hans liv så kommer han i hänryckning. Han börjar använda sig av de andliga nådegåvorna. Och så står en fantastisk tanke. Den är gigantiskt stor. Det står att du ska bli förvandlad till en annan människa. Nu vet, normalt talar vi om att vi är vanliga människor. Ska du prata med ofrälsta? Ni kan komma till gudstjänsten på söndag. Det är inget farligt. Ja, men vi är vanliga människor, va? Eller vi har julkonsert här. Sjunger jättebra, kanonbra, solister och allt vad vi har. Och det är jättetrevligt. Ja, men vi är vanliga människor så du kan väl komma. Det är helt galet. En människa som har tagit emot Jesus som sin personliga frälsare. Som har gått ner i dopgraven. Som har begravt sin gamla människa. Som har blivit fylld med andliga nådegåvor. Som har stått upp ur dopgraven till ett nytt liv med Jesus. Fylld med ande och kraft. Eller som det står i Johannes evangeliet, det 1 kapitlet. Det står att de som tog emot honom gavs rätten att bli Guds barn. Jag tycker det är lullull. Därför att ordet är exousia. De som tog emot honom insatte han i den auktoritet som det innebär att vara ett Guds barn. Och det är i kraft av de andliga nådegåvorna. Nu har han här blivit förvandlad till en annan människa. Och kära vänner, jag ska sluta nu. Jag ska be Bengt komma upp. Han är helt oförberedd, så Gud bevara honom. Du ska då bli förvandlad till en annan människa. Och denna annan människa,
den är världen i desperat behov av. Världen behöver inga vanliga människor. Det finns miljoner av dem. Men denna annan människa, den här som har exosian, kraften, kallelsen att gå ut för att sprida evangelium, stå upp när det blåser motvind, vilket det gör ibland, men finnas där för trons skull att stå upp och sprida evangelium. Jag tänkte inte göra något altarkall, som man säger. Jag bjuder inte fram. Jo, men sitt här. Stanna med. Försökte. Det är kaffe snart. Gud bevare. Gud, vi tackar Gud för att han uppfann kaffet. Men jag skulle på fullt allvar. Du som upplever att jag vill vara denna annan människa. Jag vill att ni bara reste på er. Och så kommer vi bara att be för dig. Bengt ber för dig. Du som känner att jag vill vara denna annan människa. Det är slut med att vara en vanlig människa. Så jag skulle vilja be Bengt nu att han bad för alla er som står upp. Alla de som synbart har sagt att jag vill gå in i något nytt. Jag vill vara med och bygga Guds rike. Jag vill med alla de nådegåvor som finns vinna världen, vinna mina medmänniskor för Jesus. Och när han har bett för er allesamman, Bengt, så vill jag också att han gör ett, kallar det för en utsändningsbön. Där du sänder dem hos stad Jesus för att inta landet. Och medan Bengt gör det så går jag och sätter mig, och så får Bosse avsluta mötet. Ja, Herre, nu kommer vi inför dig, Herre. Herre Jesus Kristus, jag ber dig att vi ska gå ifrån den här gudstjänsten inte likadana som vi kom hit. Att vi får gå härifrån som andra människor. Tjänande dig på våra arbetsplatser, i våra hem, i våra samhällen, överallt där vi går fram. Så ska människor inte se oss som någon i mängden, utan de ska kunna se att där är en annan människa. En medmänniska. Någon som bär kallelsen. Som bär Guds församling och är med och leder människor i kärlek. Herre Jesus Kristus, du vet att vi så många gånger känner oss små. Men Herre Jesus, tack att ni vill vandra med dig. Så är vi stora i dig. Och nu ber jag, Herre Jesus, att vi riktigt ska växa allesammans. Och veta att vi går härifrån som en annan människa. Fylld med kraft, vision och tanke, Herre. Tack att jag får sända allesammans ifrån denna konferens. Och Herre, jag ber att du ska välsigna oss och bevara oss. Och Herre, tacka ditt ansikte ska lysa över oss, på oss och de som är runt omkring, så att det blir ljust och varmt och att de får uppleva din nåd, Herre Jesus. Och Herre, tack att du ska
vända ditt ansikte mot till oss, så att vi får ögonkontakt med dig, så att människor i våra ögon ser dig, Herre. Och tack att du i allt detta ska ge oss din frid. I Faderns, i Sonen och den helige Andes namn. Amen.